ikväll ska vi ta och titta på lite grann hur man spelar till dans. Schottis, som är en väldigt vanlig dans. Och i princip så finns det då två varianter. Hoppschottis och latmansschottis. Och hoppschottis är ju då hoppig och latmansschottis är mer svävande. Och vi ska ta en schottis ifrån Älvdalen. Från Blyberg. Blybergs schottis. Och om jag tar och spelar först hoppschottis och sen latmansschottis, så kommer du höra vilken skillnad det är. Och skillnaden ligger i stråkföringen. Hoppschottis, inga bindningar. En ton åt varje håll. Och latmansschottis, bind ihop så att det blir lite mer flytande. Den går i D-dur. Hoppschottis och sen latmansschottis. Ska jag haft ett intro? Det har jag inte. Som du märkte så första så binder jag inte ihop tonerna utan jag tar dem. Och i andra. Så binder jag ihop tonerna två och två. Det är den enkla hemligheten. Mellan hoppschottis och latmansschottis. Hur går vi vidare? Jag kan väl ta sakta så du lär dig låten. Och här har du en fördel om du har studerat treklanger. För den här bygger på en D-dur treklang, en G-dur treklang och en A-dur.
väldigt mycket. D-dur-triklang. Och så, G, det är inte en treklang utan det är en skalrörelse i G. Och sen A-dur-triklang. Och en skalrörelse i D. Och så en D-dur-triklang. Och G. Skalrörelse. A-dur-triklang. Och D. Andra reprisen. D-dur-skala. Och D-dur-skala från G. Och en D-dur-skala. Nej. Här kommer lite ett undantag. Ett D6. Alltså en D-dur-treklang. Det finns A, men det startar på ett B som är sexan räknat från D. Och då blir det, ackordet blir ett D6. Men det är ingenting som kompet bör bry sig om. De spelar ett vanligt D-dur-ackord. För mycket sånt där. Vi tar det en gång till. D-dur. G-dur. A-dur. D-dur. D-dur. G-dur. A-dur. D. D, G, A, D, D, G, A, D. Okej, det jag sa nu, det var alltså ackorden. Inte tonnamnen av ackorden. Ja. Okej. Nu håller jag på att tappa tråden här. Vi skulle ju göra skillnad på hoppschottis och latmansschottis. Men nu kanske du har melodin i alla fall. Vi tar en gång melodin bara. Väldigt sakta och enkelt. Thank you.
Så enkel är melodin. Och om man då säger hoppschottis, då tar man en ton i taget, inga bindningar. Väldigt mycket 2-2. Så här då. Sen så binder jag ihop 4. Där. Lite verktyg att leka med. Hoppschottis eller latmansschottis. Och det där går ju, det funkar ju på de flesta. Alltså det är ju stråkföringen som gör svänget, om man kan uttrycka det så, i folkmusik. Men ja. Thank you.
kan alltså spela låtar på väldigt olika sätt. Och spelar man till dans så kanske man ska fråga dansarna hur de vill ha det. Och vara så flexibel så att man kan med stråkföringen få till just det sväng som de vill ha. Så kan det vara när man ska spela till dans. Lycka till med dina versioner och eventuella dansspelningar. Tack för idag. Eller vad heter det? Slut för idag. Tack för idag. Hej då.